Och samtidigt, jag känner mig aldrig så mäktig som när jag är så. Nej. Jag bara är så här, fan! Dra åt helvete! Så jävla, fattar du? Jag förstår. Man mår så jävla bra då. Ja. Det sa en psykolog till mig också, bara så här, släpp ut all ilska alltid.